Sådär ja, nu är vi igång. Idag är det påskafton. Varmt och skönt är det. De små livliga valparna har blivit ändå livliga. Nu är de så hemma här. Eller hur du? Ja, eller hur du? Ja, men du kan inte komma upp i min famn hela tiden. Det går ju inte. Nej, ska det gå? En liten pojke går ju inte. Nej. Nej. Spring och lek med dem här. Titta, nu springer med tunnen. Titta. Bra. Dragkamp. Nu är jag ljuvlig att titta på de små bebisarna. Ja, men lilla pojke, du kan inte vara famnen här. Det går inte, förstår. Jag vet inte du vill gosa. Ja. Men du är med. Ja, du är också god. Ja. Men vi får gosa snart. Jag måste filma klart först. Ja. Kolla på honom. Inte oj, kan du hoppa? Kan inte hoppa på telefonen. Kan inte hoppa på telefonen. Det nej går ju inte. Men är du här igen nu? Ja. Ja. Ja, du är tjatig. Ja. Ja, vänta lite. Ja, vänta. Vänta. Jag tror inte att ni som ser det här än tycker ändå om ljuset alls. Nej. Och nu önskar jag och Susanna och hela gänget där glad påsk. Syns andra dag. Hej då.